sitter här med Sugarplum Fairy. Hur är läget? Peace and love är läget. Ni har växt upp med den här festivalen. Vad betyder Peace and Love för er? Ja, det har ju betytt otroligt mycket på ett sätt. Att vi har haft ett garanterat gig varje år. Om vi hade lagt ner för 5 år sedan skulle vi fortfarande ha haft ett gig. Reunion varje år. Så det, och sen så är det en möjlighet att spela för sjukt mycket människor i Sverige och i Borlänge. Tror du att den här festivalen betyder mycket för stan? Rent inspirationsmässigt och mycket. Jag tror att Peace and Love och hela den musikgenerationen föddes lite ur att Borlänge hade så extremt dåligt rykte på 90-talet. Och det var liksom Sveriges Chicago och det var så svart och man kunde knappt åka dit. Oj, ska du byta tåg i Borlänge? Men det är bättre att du bokar en annan alltså. Så det fanns så mycket eldsjälar här som var gömda under den här mediebilden som bara Jesper Hed och Mikael Kvist som startade Peace and Love till exempel. De var ju involverade, och du själv också, han är från Borlänge. Vi, Mando, alla de här banden, alla de här musikintresserade som inte alls kände igen sig i den mediebilden började bygga upp någonting. Och idag, om du säger Borlänge, så säger alla Peace and Love.